Under sin karriär har Leif G.W. Persson dessutom skrivit flera böcker som sålts i tusentals exemplar. Dessutom har Leif släppt viner under eget namn. Efter en sådan framgångsrik karriär som Leif G.W. Persson haft så, är det inte konstigt att han tjänat mycket pengar genom åren. Men Leif G.W. är väldigt generös av sig och tycks inte ha några problem att dela med sig av pengarna, särskilt när det gäller barn. När Leif för ett tag sedan gästade Nyhetsmorgon så kom Halloween på tal i studion. Steffo Törnqvist tar upp en händelse som inträffade förra året. Om man såg på Nyhetsmorgon förra året så visade det sig att de som gick hem till Leif G.W. inte fick någon skumbanan. De fick pengar, säger Steffo Törnqvist. I Nyhetsmorgon. Leif fortsätter då med att berätta vad som hände. Jag hade ingen växel. Det var tre små tjejer och jag sa att jag inte har något godis men pengar. Leif hade då plockat fram plånboken med de stora slantarna. De fick 500 kronor. Jag trodde inte att barn kunde ha så stora ögon, säger han i programmet. Så ska man gå, bus eller godis, så verkar det vara lukrativt att gå hem till Leif G.W. Persson.